Du, har du tänkt på en grej? Nej. Folk spolar ju ner lite av varje i toaletten. Men det är bara tre saker man får spola ner. Ja, men det är ju kiss, bajs och toapapper då, eller? Nej, det är faktiskt... Jo, du hade rätt. För en gång skulle hade du rätt. Ja, det är kiss, bajs och toapapper. Och snor. Ja, jo, det är klart. Men kräks. Ja, allt som kommer från kroppen. Fast inte hår förresten, för det geggar igen och fastnar i avloppet. Så det är inget bra. Men sådana här våtservetter då? Våtservetter? Nej, absolut inte våtservetter. Det blir stopp antingen hemma hos dig eller nere på reningsverket. Men hur ska man komma ihåg det då? Ja, det är en utmaning. Det är det. Och det är det. Ja. The Flashdown Challenge. Under en veckas tid ska du försöka säga åt så många som möjligt att inte spola ner våtservetter i toaletten. Jaha. Ja, det är kanske lite svårt att arbeta in i ett vanligt samtal. Men kolla på det här. Nej men hejsan. Nej men hej, länge sedan. Ja visst, och visste du att man inte får spola ner våtservetter i toaletten? Yes, en poäng till mig. Så kom ihåg, säg till så många som möjligt att inte spola ner våtservetter. Bara kiss, bajs och toapapper. Och snor. Ja, visst. Men och kräks. Men Anton!